Hej och välkommen till episod 9 på den här raid-serien jag gör på YouTube. Och förra avsnittet så kom vi en hel del av scavsen, kunde vi döda närmare 6 stycken av dem. Så att nu är det bara 7 stycken kvar. Så vi kommer faktiskt hoppa rakt in och köra en PMC på Woods. Så häng på! Den här gången springer vi en SKS igen. Det gjorde vi för lite sen också. Och just nu är det bara att transportera sig mer eller mindre så fort som möjligt till ett ställe där vi har scavs som gäller för min del. Och sen ska vi vara medvetna om att vi har, jag tror det är 2 spawnplatser här uppe. En där och sen en lite längre fram har jag för mig. På PMCs. Så att det gäller att vara lite uppmärksam på det. Där händer någonting med mitt system. Kom igen. Om jag ska vara helt ärlig så är jag inte helt hundra på att det spelar in riktigt just nu.
Jag hörde skäven över mig. Jag ser dem inte. Väldigt mycket skott här omkring just nu. Där har vi en spelare. Level 16. Jag snabbar av min arm självklart. Rockade han för ammo. Riktig skit ammo. Okej, då har vi en skäv där.
Vi får se om vi kan avsluta den här questen nu då. Vi behöver 6 scavs till. Kom igen, 6 scavs till. Ganska säker på att jag såg någon i den där regionen där nere. Det här är ju det tråkiga med woods och döda scavs. Vissa gånger spånar det jättemånga. Där borta har vi en scav som rör på sig. Vi har 2 scav som rör på sig. Ta en painkiller också, så vi kan få lite stabilitet på den där armen. Där du han. Det var dock en till, men han sov inte skymten av sen. Jag vill inte vara kvar här för länge. Jag har gjort väldigt mycket oväsen. Och de vet att jag har ganska så lågkittat vapen. Där dog jag. Som jag säger, jag vill inte vara kvar där för länge. One.
Droppa den, ta dem. Okej, det var en snabb raid. Då är vi inne. Som ni vet så brukar jag springa åt det hållet i varje fall, jag har sagt innan. Men vi rör oss faktiskt uppåt åt det här hållet, så får vi se var vi landar. Något annat dumt, så vi laddar upp vapnet. Där fastnar vi ju såklart. Någon som håller på att kasta nades här. Han håller troligtvis på att levla sin styrka. Vilket man gör genom att kasta nades. Där har vi honom. Oh damn. Vill helst ifrån där öppna ytorna. Han tror att vi är kvar där. Stilla. Vi lämnar honom. Vi använder terrängen som vårt skydd. Juice.
Jag ser inte vart han är som skjuter. Där borta hade vi en sådär på sig. Det är en PMC garanterat. Nej, fasen. Fuck. Byt position. Där hade vi en PMC. Nej, eller? Gick han? Tippar på att han lotar någonting här. Med tanke på att jag inte hörde honom springa över vägen sen. Och det är två som kommer. Wow. Okej. Det här är aldrig en spawn jag har fått innan. Var det en scav eller var det en spelare? Det känns ju som att det var en skäv. Han har en stor väska. Har vi kvar i tid? Uff, det är lång tid kvar. Mat, mat, morfin, ibuprofen och en flash drive.
Nej, verkligen inte helt hundra på vart jag är någonstans just nu. Rasmus, okej. Okay. Ja, nu har jag nog lite koll i alla fall på vart jag är någonstans. Jag hörde honom i sista sekund. Åh, mina öron. Sådär ja. Och då är vi ungefär halvvägs till hans require. Vad heter det? Det han vill ha. Att vi ska ha spenderat. Vi är snart halvvägs där också. Där är vi över halvvägs. Där är vi klara, oj. Och där är vi inte i närheten typ. Över 15 på den. Okej. Okay. Då kör vi en woods igen då. Får vi se hur det går. Okej. Okay. Det är så jäkla disigt är det. Ser inga skävs överhuvudtaget. Kommer rotera runt så vi kommer upp på den stenen där vi dog för förra gången som PMC.
Muscle break och flash higher. Dimman verkar lätta i alla fall. Wow! Det satt ändå på den stenen där. Tyckte ändå jag kollade det hyfsat där. Gummibär 1337. Yes. Sådär. Och det var det här för det här avsnittet och jag hoppas att vi ses nästa gång. På återseende. Ciao på er.